du i en kartong och spelar? Daniel, varför sitter du i en låda? Och... Ja. Du är jätteduktig. Varför sitter du i en låda och spelar? Hej då. Hej då. Mamma, ja? Jag är på World 8. Wow. Jag ska på World 8. Mamma, ja? Jag visar dig något när du visar dig golflevel. Golflevel. Jag kan inte säga det nu. Du kan visa mig sen. Där är golflevel. Oh, wow. Där är golflevel. Så, ska du gå ner i din låda nu? Ska vi stänga lådan? Ska du spela nu? Så, hej då! Hej då! Bye bye! Oh my gosh. That's the one. That is complete castles. Så, nu får du öppna hela lådan igen. Så Daniel. Bye bye. Hejdå. Hejdå. Jag vill laga den där. Ja. Det är inget fel. Mamma. Ja. Det är inget fel alls. Innan sa jag att vi var 100% friska i familjen. Jag tar tillbaka. Jag får ju sitta.